ikke et par lommene. Lomm frem sett inn i det. Whispering, who'd call?
försöker se till att jamma lite varje dag. Och det kan jag verkligen rekommendera. Jag såg att ni hade en jamscen där borta. Så jag hoppas att vi ses i alla fall. Och gärna fler. Men vi spelar bara vidare, tror jag. Det är inte så mycket att säga.
succeeding what you're painting. Impossible without improvement.